Hej och välkommen till dagens video. Idag så tänkte jag att vi skulle gå igenom en yogamatta. Det är Yogi Ray. Det här är Organic Premium. Jag fick den här utan min man i födelsedagspresent. Och jag tycker alltid det är jättekul att testa yogamattor. Det här är i alla fall en Organic Premium yogamatta från Yogi Ray. Den är väldigt fin tycker jag. Den ser väldigt naturlig ut och den är gjord i naturgummi. Den är 1,83 lång och 60 cm bred. Så den är en av mina lite smalare yogamattor. Men för mig tycker inte jag det gör någonting i och med att jag inte är så stor och behöver så mycket utrymme mellan axlarna. Men det kan vara värt att tänka på ifall man är lite bredare än byggd och så. Men längden borde kunna fungera för de flesta. Den kostade 903 kronor nu när jag tittade men ordinarie pris var 1129 kronor. Jag tror att de brukar ha rätt mycket rabatter på deras sida så det är värt att kolla in ifall de har några rabatter just när, ifall du hade tänkt att köpa dem. Så ja, det finns inte så mycket om att säga om den mer utseendemässigt än att den, den ser nästan lite vävd ut i strukturen. Joger har ju en del olika. Matte. De har en som heter Supergrip, bland annat, och en matta också. som jag har sett. Men jag har ingen yogaride innan, så det är jättekul. Cool. Den känns som att den är väldigt bra grepp i början. Jag tycker att den påminner lite om min matta i materialet, fast den här är mer lite utbuktad. Men den känns också väldigt skön i stödhämtningen. Så när jag står på knä och ska göra positioner så tycker jag faktiskt att den är... Den ja känns väldigt skön. Det känns som att man kommer ner lite i den fästen, som liksom trycker tillbaka. Så den är väldigt bra i det här läget kan jag tycka. Och, Direkt så känner man ifall man har torra händer att man får ett bra grepp. Så har du jättetorra händer så känner jag direkt här att jag har ett jättebra grepp. Så det tycker jag är jätteskönt. Jag har ju haft den här i någon månad nu och testat den lite fram och tillbaka. Och det som jag märker när jag gör vissa typer utav yoga, kanske lite mer power yoga lite mer ashtanga yoga eller någonting som gör att det kanske svettas en del, det är att det glider lite. och Det står på hemsidan att det ska vara jättebra grepp på det ifall du är blöt eller torr om händerna. Men det vet jag inte riktigt ifall jag håller med. Jag tog med mig lite vatten just för att vi skulle testa den grejen. Så får man tar lite vatten... Nu tänker jag inte ta för mycket för att... Du är ju inte dyngsur om händerna, men du... om du svettas... Om du vet med dig att du är en person som svettas, så känner man direkt liksom att... Du får inget grepp överhuvudtaget utan du glider direkt över. Och det kan ju vara väldigt jobbigt Om du sår en nedåtgående hund och känner att du börjar svettas och så börjar glida. Och du måste ta nytt grepp hela tiden. Så det här är nog en matta mer för de som kanske inte svettas så mycket. Eller gör någon typ av yoga där du inte svettas så mycket skulle jag säga. Annars är det ju jättebra med naturgummi. Det är ju helt organiskt material så det är jättebra för naturen, och jag tycker att den är jättefin att titta på. också. Det som jag har märkt med vissa yogamatter är ju att de låter väldigt mycket. Särskilt de här kanske som har ett väldigt supergrip. Men det blir nästan som ett gummiljud. Men det tycker jag inte att jag har märkt på den här. överhuvudtaget. Vi kan ju köra ett litet kort yogapass, så, kan jag upp det så får ni se ungefär hur den beter sig. Börjar här längst fram då. Bara för att man ska känna efter lite. Stående så är det ju jätteskön att få ner fötterna på. Jag tycker den har, ja, men som sagt när man är torr så har den ett superbra grepp. Vi kör av. Så där ett väldigt, väldigt kort flow. Jag... Ja, men som innan. Jag tycker man... Du glider ingenting ifall du tar om de händerna. Det som jag kan tycka är lite skönt också, som är någonting som jag gör väldigt mycket, det är att jag rullar över tårna från nedåtgående till uppåtgående hund. Så när du är i det här läget så kan jag tycka att det är lite skönt. Att, de är, att det är lite glider på så att du kan liksom glida framåt och tillbaka. Så Det är också ett tips. Vissa av de här supergrip-mattorna, till exempel den här då från Lululemon, den gnisslar jättemycket ifall man gör det. Så det kan vara ett bra tips om du är som mig, som glider över tårna. Annars tror jag jättemycket att säga om den här. Jag tycker att den är bra yogamatta. En bra allround yogamatta så länge du är en person som inte svettas. Ska du upp och göra stanga, mycket power yoga och sådana bitar så skulle jag nog inte rekommendera den. Du skulle kunna köra den när du är torr och sen så lägga på en handduk när du blir lite brötare om händerna. Men jag tycker att den är riktigt snygg så jag kommer fortsätta använda den. Och det är inte varje gång man svettas sönder när man kör yoga. Om du gillar såna här typen av videor eller vet någon mer yogamatta som jag borde testa, så skriv gärna det i kommentaren. Annars så lämna en tumme upp och lämna gärna en uppmuntrande kommentar, det gillar jag verkligen. Tack igen för att du har tittat.